God morgon, god morgon. Jaha, här sitter jag och kämpar på med uppdateringarna då i Sveriges Kungliga Medaljer nu, som närmar sig färdig produktion då. Och jag har ju lagt upp en del utmaningar tidigare då, och jag har väl så att säga avhållit mig från att lägga upp allt för många utmaningar för att inte trötta er med den här liksom enahanda uppgiften. Det finns mängder med medaljer som vi inte har attribuerat rätt, alltså till rätt gravör eller konstnär. Det finns också en hel del medaljer med initialer som vi inte kan identifiera riktigt. Vi vet inte vem de här liksom initialerna eller bokstäverna kan kopplas till. Och här har vi då en till sådan, nämligen Kristinas medalj då. Hildebrand 120, eller i vart fall så vet inte jag det. Och jag ska lägga in bättre bilder också, men här har jag lite så här gulmarkerat då. Det är sånt som ligger kvar för att rättas till då nu när jag gör den här sista genomlöpningen. Och med de här sista genomlöpningarna så gör jag också uppdateringar då till kända samlingar. Oldenburgs medaljsamling då, som köptes in av Göteborgs stadsmuseum i slutet av 1800-talet. Som är förmodligen den största privatägda medaljsamlingen då, som har sammanbragts då. Och en annan sån här stor medaljsamling då, Sune Eberhard Kronas medaljsamling, som såldes 1937 då nere i Amsterdam. Och då går jag igenom de här, och det finns ett antal samlingar som jag också kommer att gå igenom då. Men det här blir en liksom systematisk genomgång för att få upp det statistiska liksom materialet. Och också göra jobbet helt enkelt att inventera de stora förekomsterna då på historiska metallsamlingar. Men då har vi då kommit fram då till den här Kristina-medaljen då, som är gjuten. Och Hildebrand skriver att han inte vet när den är framställd. Han vet heller inte om det finns någon originalförlaga som är präglad. Ytterligare frågetecken. Så här är det ofta. Det är mycket vi inte vet då. Och det är också svårt att ta reda på saker och ting eftersom dokumentation saknas. Och ibland är det som att leta efter en nål i en höstack. Vi vet inte riktigt var vi ska börja någonstans för att leta informationen. Och i det här fallet så saknar Hildebrand och jag information om vem som har framställt den här medaljen. Om man då tittar på medaljens inskrifter så kan vi då i omskriften läsa det gamla vanliga då, Kristina Regina, det vill säga drottning Kristina. Och på frånsidan kan vi läsa Non sine numine, inte utan Guds makt då. Det är inga konstigheter, det är klassiska inskrifter då för den här typen av medaljer. Och sen har vi då under drottningens bild så har vi då placeringen utav det som är signifikativt då för vem som har gjort den här medaljen. Och där har vi då bokstäverna F.DE.S.V. Och då kan man ju då sluta sig till, för att här under bilden, här placeras normalt sett gravörens namn eller initialer nästan helt utan undantag då. Det är sällan det finns någon annan typ av inskrift här under, eller att man ska kunna tolka de här tecknena på något annat sätt än kopplat till gravörens namn då, eller konstnärens namn. Man kan ju naturligtvis leka med de här kombinationerna utav bokstäver då, och man kan köra in det här i olika, så att säga, för att få tolkningshjälp då. En sån här, så att säga, tolkning frikopplat då från positioneringen utav de här bokstäverna, F, D, E, S, V, skulle kunna tolkas som Filia Dei Electa Sancta Virgo, vilket översatt då skulle betyda Guds utvalda heliga jungfru. Bokstäverna stämmer, och i och för sig tolkningen skulle inte heller kunna vara felaktig i det här sammanhanget. Det är bara att platsen, positionen för det här
inte riktigt överensstämmer med dess normala betydelse då. Och vi vet ju här till exempel att den inledande bokstaven F betyder fecit på latin, det vill säga han gjorde det. Och det förekommer nästan alltid i samband med gravörens namn eller bokstäver. Och det kan ligga före namnet eller efter namnet då, det vill säga gravörens namn och sen F. Till exempel Karlsten, F. Karlsten, han gjorde det då. Va? Så att den mest uppenbara tolkningen av bokstaven F är fecit, han gjorde det. Efter det så följer då bokstäverna DE och sen kommer SV. Och det här tillstöter ju då svårigheterna med tolkningen. DE skulle ju då kunna vara gravörens antingen första bokstäver i efternamnet, gravörens initialer då, men ofta så om det är initialer så brukar det finnas en punkt emellan. Det är sällan de är ihopskrivna. Det kan vara på det viset. Och sen kommer bokstäverna SV. Och hur skulle man då kunna tolka de här S? Ja, någonting med Sverige, Svecia, V, vad vet jag. Det skulle också kunna tolkas som latinska bokstäver då. S skulle då kunna stå för signavit. Vilket skulle vara att han signerade medaljen. Och V, vändigt, han sålde medaljen. Så då skulle det alltså, om man använder den här tolkningen så skulle det då vara fecit, han gjorde den. Och det är namnet då på vem som gjorde det. S, han signerade den. Och V, han vändigt, han gjorde medaljen. Han signerade den och han sålde den. Det vill säga det var en hel, alltså han beskrev hela sin kommersiella process här då. Här behöver jag då eran hjälp. Det här är så långt jag har kommit och det finns säkert någon där ute som kan mer än jag som kan tolka det här bättre. Och här får ni chansen att hjälpa till igen och det är alltid skojigt. Jag får alltid in massor med trevliga förslag. Så att det här är en utmaning. Hjälp mig nu så kan vi få in rätt information i kommande kungliga medaljer. Okej, lycka till. Tack ska ni ha. Hej! Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon. Och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade.